Marginalerna. Det som avgör om affärerna går bra eller inte. Att säkra tillgängligheten är viktigt för att hålla dem. Med våra uppkopplade tjänster kan du alltid ligga steget före. Vårt modulsystem gör att du kan skräddarsy ditt fordon utifrån ditt uppdrag. På samma sätt kan du skräddarsy din finansiering efter ditt kassaflöde eller reparations- och underhållsavtal utifrån dina behov. För till slut handlar allt om dina marginaler. Och därför tror vi att du behöver en skräddarsydd lösning.